Josef, ville se om Jerken i skolan. Kan jag få intervjua dig om ditt arbete? Det kan du absolut få göra. Inga problem. Vad arbetar du som? Jag är utbildad gymnasielärare och just nu arbetar jag på språkintroduktion för nyanlända. Jobbar du heltid? Jajamensan, det gör jag. 40 timmar i veckan, 5 dagar i veckan. Vilken tid börjar du arbeta och vilken tid slutar du? Min arbetstid är 8-17. Men jag kan komma en timme tidigare eller sluta en timme tidigare. Men 8-17 är ramarbetstiden. Hur många raster har du? Jag har en lunchrast och sen beroende på hur dagen ser ut, vilka lektioner jag har. Men det går alltid att peta in en 20 minuters rast på förmiddagen och en på eftermiddagen också. Hur många veckor semester har du? Jag har en lärartjänst som det kallas semestertjänst. Och det betyder att jag har 5 veckors semester som inom vilket annat yrke som helst. Vilken utbildning behöver man för ditt yrke? Förutom vanlig skola och gymnasium eller grundskola och gymnasium så har jag även läst 5 år på universitet. Så det är en högskoleutbildning i 5 år. Vad gör du på ditt arbete? Jag undervisar ju såklart i framförallt i mina ämnen svenska och historia. Jag är även samhällsintroduktion. Och utöver det så är det ju att planera, utvärdera en hel del byråkrati med papper. Se till att all dokumentation stämmer om alla elever jag har. Rätta prov, skapa prov och allt däremellan. Hur länge har du arbetat med ditt arbete? Jag blev färdigutbildad 2009 och har jobbat som lärare sedan dess. Och det blir ju 8:e året nu. Tack så mycket för intervjun. Tack så mycket själv.